Tyskland kommer till det här Europamästerskapet som regerande världsmästare. Tycker du att man har levt upp till den pressen som finns ändå? I gruppspelet har man inte gjort det mot Slovakien i åttondelsfinalen, så tycker jag ändå att man kom upp i en standard av högre klass. Och det är väl just den klassen som man hoppas få se mer av nu i det vidare slutspelet. Varför funkar det inte i början där? Vad var det som saknades? Egentligen allting. Tempot, de klara målchanserna fanns det, men det fanns ingen som kunde sätta dit dem. Ja, men det är väl egentligen det. Det känns som att spelarna inte var motiverade helt enkelt. Att de trodde att de skulle ta sig igenom gruppspelet lekande lätt. Och det gjorde man på sätt och vis också, men det fanns desto mer att önska. Definitivt. Är det någon spelare som har stuckit ut lite, kanske både negativt eller positivt i Tyskland? Positivt så är det lite svårt. Julian Draxler gjorde en jätteinsats mot Slovakien och det tycker jag att han gjorde väldigt bra i den matchen. Var den som låg bakom allt i anfallsväg nästan, så han ska ha en eloge för det. Negativt så är Götze, spelaren som Joakim Löw fortfarande tror extremt mycket på. Han har inte levt upp till förväntningarna helt enkelt och varit katastrofal om man ska vara helt ärlig. Så han har väldigt mycket att bevisa. Nyckelspelare i det här tyska laget, vem eller vilka är det skulle du säga? På förhand var det Thomas Müller och alla pratade om att det var han som skulle göra allt i offensiv väg. Så har det inte varit. Just nu skulle jag säga att det är en Mesut Özil på mitten som ska dirigera anfallsfotbollen. Och sen i defensiven så har ju Neuer en väldigt stor roll från backlinjen, eller i defensiven. Och försvararna framför i Boateng och Hummels. Sen givetvis sånt som Kroos och Khedira har ju så ett stort ansvar att ta på mittfältet. Men jag tycker ändå det är mycket kollektivet i år med Tyskland. Det är alla spelare som jobbar för varandra. Det är ingen som är den stora stjärnan faktiskt. Joakim Löw har ju hamnat i fokus här under EM. Kanske inte riktigt primärt för sina idrottsliga insatser. Har han fokus på rätt saker här mot Italien tror du? Jag får med att du syftar på när han stoppar ner handen innanför byxan och sen luktar på den efteråt. Men det får jag hoppas att han inte gör om nu, även om det inte påverkar fotbollen i sig. Så får jag hoppas att han sätter taktiken i fokus istället och satsar allting på att komma förbi Italiens väldigt kompakta defensiv. Du är ju vanligtvis boende i Tyskland, i Hamburg, om jag har förstått saken rätt. Hur ser man det? Har du några kontakter nere i Tyskland? Hur ser tyskarna och kanske tysk press på att man ställs mot Italien i det här skedet av turneringen? Ja, men den här matchen är ju i särklass den tuffaste utmaningen för Tyskland på väldigt länge dessutom. Gruppspelet till EM så var det Polen som var den största motståndaren. Hade man i samma grupp nu även här under EM och spelade 0-0 mot dem. Gjorde ändå en helt okej insats. Ett lag som Italien har man inte stött på nu. Man mötte dem i en vänskapsmatch. Vann stort där, men det känns som det är ett annat Italien vi ser nu. Och jag tror att det kommer inte alls bli samma matchbild, utan det kommer bli väldigt jämnt. Och det tror de flesta experterna också. Det är många som är oroliga för Italiens starka defensiv, att tyskarna ska ha svårt att ta sig förbi den efter att i gruppspelet haft problem med målskyttet. Om du vågar på dig att tippa ett resultat redan nu, gör du det? Det kan väl göra. Jag har sagt att det ska bli en jämn match, så jag säger att det blir 1-1 under ordinarie tid. 0-0, eller inga mål rättare sagt, under förlängningen, och sen så vinner Tyskland på straffsparkar, som alltid. Då avslutar vi med fem snabba, som du tar här på uppstuds. Yes. Pizza eller currywurst? Currywurst. Volkswagen eller Fiat? Volkswagen. Öl eller vin? Öl. Pungkli eller bänkhets? Ja, det får bli bänkhets då. Buffon eller Neuer? Neuer. Inför turneringen sades det att detta var det sämsta Italien på ungefär 50 år. Höll du med om det då, inför turneringen? Ja, det kan man ju faktiskt säga med tanke på kvaliteten i truppen. Och tidigare har man haft spelare som Pirlo, skadade Marchisio. Och man har haft ändå en hel del bra strikers genom tiderna. Som Locatoni eller Di Natale eller Inzaghi del Piero. Men man har saknat kvaliteten, så det är väl det. Trots det att alla dömde ut Italien har det gått relativt bra. Varför har det gått så pass bra som det ändå har gjort? Antonio Conte är ju en stor, viktig aktör till att det har gått bra för Italien. Defensiva balansen bakåt har gjort att Italien inte har släppt in så många mål. Och framåt så har man ändå haft spelare som Giaccherini och Pelé och Eder som har
liksom imponerat och fötts på nytt helt enkelt. Nyckelspelare i det här italienska laget, vem eller vilka skulle du säga det är? Det är en svår fråga, men Giaccherini har varit väldigt viktig framåt och Leonardo Bonucci har varit den främste bakåt. Det är de två som liksom har hållit ihop det här laget. Och Italien är med ett samspelt lag, men det är de två spelarna som har växt framförallt. Nu fick man ju Tyskland här, inte på lotten utan det är ett slutspelsräd. Men man har slagit ut Spanien och ställs nu mot Tyskland. Hur ser man på den här utmaningen i italiensk press och italienarna bland folket? Hur ser man på den här matchen? Ja, självklart kommer det bli en tuff match och det vet italienarna själva. Man möter ett Tyskland som är väldigt starka fysiskt och har en bra taktik med Jogi Löda. Men italienarna är lite kaxiga och det är vi rätt vana vid. Och de pratar mycket om att Tyskland aldrig har vunnit mot Italien i ett mästerskap. Och det är något man tar med sig även nu i den här matchen. Vågar du på dig att tippa ett resultat? Jag har haft lite dåligt med det faktiskt under mästerskapet. Men jag säger ändå 2-0 till Italien. Är det med hjärnan eller med hjärtat du tippar då? Både och. Era målet är med hjärtat. Det är första målet och det andra målet är med hjärnan. Så det får väl bli svaret. Nu ska vi köra 5 snabba. Som du tar på uppstuds nu. Du har inte fått se dem här innan. Så vi kör kostym eller läderhosen? Kostym. Pasta eller kartoffel? Pasta. Rom eller Berlin? Pass. Bra fråga. Porsche eller Ferrari? Ferrari. Hugo Boss eller Dolce & Gabbana? DG.